välkomna! Idag är det den 14 december och det är dags att öppna nästa lucka. Först har vi en godis till dig. Och så har vi vår video. Idag ska vi göra en liten this or that. Så vi sätter igång med den direkt. Okej, så den första frågan är partymix. Det är de där godisarna där. Eller Britt, som är den där påsen där nere. Och jag måste säga att jag tycker lite mer om Britt. Eller, jag säger så för att Ludde tycker mer om Britt. Och nästa sak är då att skulle jag hellre vilja att Ludde smiter ut i skogen och aldrig mer kommer tillbaks. Och troligen då blir uppäten av ett vilddjur. Eller att han dör här. Och då väljer jag nog att han dör här. För att då somnar han troligen in när han sover. Om han är i skogen så blir det plågsam död när djuret är upp på honom. Nästa fråga är då om jag ska välja selektiv, maten vi har nu. Eller den här best friend som vi hade förr innan de slutade sälja det här i Vasa. Och jag väljer nog ändå selektiv för att den är bättre för Ludde. Sen han eller hona. Jag tycker ju inte att det är så mycket större skillnad på dem. Båda är liksom bra på sitt sätt. Och både hanorna parar sig, exakt. Tack för demonstrationen. Och honorna, de blir ju kendräktiga. Så det är ju ändå lite sån här med båda två nackdelar. Så men jag väljer nog ändå hanen för jag gillar Ludde som han är. Sluta klättra på mig, din lilla klätterappa. Du får skutta ner dit nu. Och nästa this or that är om jag tycker mer om att fira jul till Ludde eller att fira hans födelsedag. Och jag måste nog säga födelsedag för det är så kul att jag har en liten bricka i skåpet som jag brukar fylla med gotta och så har jag paket. Så kommer jag hit och Ludde blir jätteglad såklart. Han blir ju nog det på jul också. Men jag måste nog ändå säga att jag tycker mer om att fira hans födelsedag. Och sen sista frågan idag. Torkade växter eller färska växter? Jag tror jag säger färska. För att Ludde älskar liksom allt när det är färskt. Men på vintern blir det ju bara torkat. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Så hörs vi imorgon.